Du är redo? Ja. Kolla hjärtat. Ja. Mm. Vi ser hur det ser ut där inne. Ja. Men lite hårt. Man ser in en app den här. Att du känner av ultraljudet? Nej. Ulta. Saten. Ulta. Här. Ja, jag förstår. Men det brukar ju gå bra. Ja. Men när hon är här. Och lyssna på detta, då sitter det någonting. Ja, lyssna med stetoskop. Ja, det är sittlas. Okej. Ja, vi får se hur det ser ut. Snart har rumpan in i bränsle och nu! Ja, kom igen! Sen på tre. Och så kör vi. Nej, på tre. Tre sa vi. Sex, sju, åtta, tio. Så, snyggt, då kör vi. Men inte du, jag har ju fem. Då sätter vi. Okej. Eller på tjejer kanske. Eller på.
Lärleklass. Det var ju en lärleklass. Lärleklass. Det går ju så fort med lärleklass. Någon dag så jag åter med han. Kör din pappa lärleklass? Ja, jag ska åter med han en dag. Ska du? Det vågar du? Ja. Jag har en hjälm. Hörru, du är ju kalasduktig. Vi är som färdiga. Jag tar bort det fort. Hörru, det där var väl inget farligt va? Nej. Och så ett blodtryck nu. Och så gör vi ultraljud. Visst, han har där inte fått. Var är skatten? Kramen för Jonas, 8 år. Ja, ah, just det. De tre. Hade... Och sen är du redo för rundra. Jag ska hämta den där lådan som jag pratade om. Och sen då? Ja, sen då. Sen ska du träffa doktor Jan. Nej, kramen och tårar. Ja, just det. Då har han kramen av pappa och så dricka. Ja, med lådan av mig. Ja. Ja. Är den? Är den här slutsig? Den är nog studsig. Pröva. Studsa till pappa. Hur var det nu då efter du hade fått den? Vad skulle du då göra? Vänta nu, så höll han sitt lej. Ta fram flottan först. Så, får jag någonting. Och så får du en slurk sen. Är du färdig för idag nu? Ja. Gick det bra? Ja. Var du duktig? Ja. Fast lite omständig i början? Ja. Var du lite nervös idag tror jag? Nej. Ja. Jag var spänd. Var du spänd? Inte nervös? Ja. Okej. Okay. Men det gick ju bra. Ja. Visst. Och det bästa är ju vad vi fick höra. Att det såg bra ut. Ja, även. Vad pappa sa för lösning. Och jag tyckte det var bra. Ja, vad är det för nå? Var ska vi nu? Lille, du äta! Ska du äta lunch där? Vad ska du äta då? Så jag måste ta det borta. Jaha. Hissa hamburgare som helt naturell. Har du nog hunger i magen då? Självklart! Okej. Okay. Är ni på onda? Ja. Pappa? Nu får vi dit och äter oss den här. Ja, sitt tunnligt.